Ja, nu är vi med. Nej, det är Emil Gabriels. Nej, det där var tungt. Icke godkänt. Kan ha ett försök till. Han ger sig inte. Hela vägen. Nej, det är för kort. Det är för kort. Det är långt ifrån mitten det där. Hur går det här? Den var för låg. Det är det vi var långt ifrån. Jacke, står du här och vilar dig eller? Ja, jag kör om. Ja, det kan se bra ut på bild. Ja, fystest idag här på Nilas. Grabbarna lade sig på rätt bra. Här har vi vår egen tjur. Den är bra, Jacke. Jacke är bra med det. Och här har vi Joel som pumpar upp också. Ja, vi har kört frivändningar. Vi har kört bänkpress, knäböj, brutal bänk. Vi har medicinbollskastning. Nu är det längd upp, stillastående. Vi har chins kvar som vi inte har börjat med än. Vi har som avslutning idag en härlig burpees vända. Sen har vi haft antal hopp på den här bänk, på de här höjden idag. Antal hopp på en minut. Och då var det alltså så. Titta upp. Och det kan jag säga att det var väldigt jobbigt för grabbarna. Så att här är vi Fredrik Olofsson på väg. Har vi något tryck i grejerna? Bra. Då sätter ni den där. Sen gör ni ett streck med en penna där. Har ni den? Och så skriver ni hans namn. Då skriver ni hans signatur bara. Eller namn där, så blir det perfekt. Ja visst, de stutar ut bakåt, Fredrik. Surerna är bakåt, ja precis. Var du först att hoppa nu? Ja, där har vi. Ja. Ja, grabbarna jobbar på riktigt, riktigt bra. Här har vi sån här medicinbollskastning alltså. Tre! Här har vi Krille. Ja, härligt. Kom igen nu, Krille! Ja, det är bra. Bra jobbat, Emil! Nej! Tar vi en till, Krille? Nej, lite kortare. Ett försök kvar. Här har vi Viktor. Jag trodde att kommer det någon som kommer hoppa över den vita? Eller räcker linan? Nej, det var Glad och Viktor som var, hoppade längst förra gången. Ja, Glad, han hoppade långt förra gången vi hoppade. Ja, PK, hur ser det ut med grabbarna? Ja, typ lika starka som jag var på min. Vad härligt att höra. Då är de riktigt starka, ja, riktigt bara så ni vet. Eller hur? Ja, grymt. Jag hoppas att de är bättre än mig i spår här. Ja, det är härligt. Det är en härlig entusiasm i alla fall. Det kan man väl lugnt säga. Herregud. Bara mata på. Mata på i två timmar så här på torsdag kväll. Ja, hur mycket är klockan nu? Snart 22. Jaha, ja, då har vi hållit på snart i två timmar. Ja, det är grymt. Ja, tack ska ni ha. Vi ska fortsätta ett litet tag till här och avsluta med
BIP-test här. Får vi se våran eminenta Wille Sundberg här. Får se hur mycket han kan dra iväg. Slänga sig i sidled, gillar väl han bättre. Ja, bra Wille. Ja, tack ska ni ha i alla fall. Och riktigt kul att ni har följt oss här under våren och försommaren. Och som sagt, gå in och gilla oss på Borlänge Bandy. Det blir vi bara glada av. Våra sponsorer blir glada utav det. Vi tackar som sagt var Nilas eftersom vi får vara i deras lokaler här. Kört våran träning här hela våren. Ja, som sagt var jättekul att ni är med och välkomna när vi kör igång här. Jag tror det är 10 augusti. Måndag har vi isträning i Borlänge ishall. Och då kommer vi att rulla igång våra pass efter sommarsemestern. Ja, ha det gott där ute allihopa och njut av en härlig sommar.